DND, Do not disturb eller stör mig inte för fan. Ny funktion i iOS 6. Vi tittar på beta 1. Inställningarna görs under Notifications, där kan man till exempel släppa igenom samtal när samma nummer ringer inom tre minuter så bryter de igenom din DND-inställning. Du kan också lägga användare i olika grupper och se till att de bryter igenom både med röstsamtal och sms och så vidare. Så att du kan alltid vara säker på att familjen kan nå dig. Sen kan du schemalägga. Du kan alltså slå på det här med master switch on och off men du kan också schemalägga så att du talar om när du tycker att telefonen ska tystna på kvällen och du talar sen om när du tycker att den ska vakna igen på morgonen. Men som sagt det finns vissa typer av samtal som kan bryta igenom. Eh, fungerar alldeles utmärkt, tänk om man bara kunde lägga den med fönstret neråt och DND automatiskt hade gått igång. Nästa steg kanske?